Zombie apocalypse. Bon pyro folk, tjena, hoppas allt är bra med er. I denna videon, tårta från Funke. Det är en Argento firework som de tar in. Tårtan heter alltså Ferronia. Det är kaliber 30, 25 skott. Det är en 5 år gammal tårta. Den håller på i 41 sekunder. Det är gyllene titansvansar till krevador av gyllene titan med omväxlande vita, röda, gröna eller guldfärgade blinkstjärnor. Jag vill även säga att denna här tårtan är en bonustårta, sponsrad tårta från Funke. Jag är oerhört tacksam för det. Väldigt generöst. Så denna här dedikerar vi till Funke Sweden, denna här videon. Då kör vi. Ferronia från Funke är Argento. Ferronia. Ferronia. Vad ska man säga? Mycket trevliga färger. Gillar verkligen det. Jag gillar färgerna. Jag tycker att man lyckas riktigt bra med färgerna. Det jag däremot reagerar lite på. Att jag tyckte den var lite slö. Men det är klart, det blir inte rättvist om man ser till massa andra. Jag testar ju sjukt mycket vid samma tillfällen. Men man gör ju ändå viss jämförelse. Jag tyckte den var lite slö. Fett, absolut. Mycket trevliga färger, men så gillar jag inte säga negativa saker. Men jag sa inte negativa saker, jag sa det som en observation. Jag tyckte den var lite slö. Om jag säger så då. Så, med det sagt, jag hoppas du gillade videon. Jag hoppas att du tog upp videon. Skriv en kommentar. Prenumerera, sprid kärlek. Hej.